Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyan, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Micke, klar seger förra helgen mot AIK. Efter en bra start så rullade allting på, eller hur har ni sammanfattat den matchen? Ja, men att vi till slut, som du säger, vinner ganska komfortabelt, får man göra en ganska bra tredje period. Sen har vi, tycker jag, lite, vi varierar lite grann för mycket i matcherna och svänger lite mellan toppar och dalar så där, och det blir jämnare, som vi har nämnt och tjatar om allt jämnt, tycker jag. Det var jämna ut över 60 minuter. Sen SDE-matchen var ju lite betydligt tajtare, vad jag förstått, så är ni inte riktigt lika nöjda med den matchen, såklart. Nej, det är vi inte. Samtidigt all eloge till SD som krigar på bra och tävlar där ute fullt ut. Och sen poängen vi tar i förlängningen är ju skön för oss, såklart, men vi har ju också även lägen under matchen med två straffar och en massa lägen att avgöra innan också. Så där. Men bra saker brukar ge tur med sig också, så, där. Så vi slarvar lite grann och spelar lite mycket in och in emellanåt. Sista matcherna nu innan juluppehållet, och det är Göteborg och HV71 som står för motståndet. Vi börjar med Göteborg, en sån här match som ni bara ska vinna. Vi har ju tjatat om det ganska mycket nu, men hur är det att spela sådana matcher? Vad är största utmaningen? Ja, men det är väl lite det du säger, just förväntningarna är att det ska vara en vinst, och det är klart att vi tänker att vi ska ha 6 poäng i den här helgen som kommer, och börja med 3 mot Göteborg, men det handlar ju om också att göra det tillsammans så att det inte blir det här en och en spelet, för då har vi svårt mot oavsett motstånd, utan bra chans att träna vårt offensiva spel, och där vi varierar, kommer på många olika typer av avslut och det, så det är väl en nyckel att se fram emot i Göteborgs matchen just. Och så sen ett toppmöte mot HV71, hur viktig känner du att den matchen är? Ja, men det ska bli otroligt roligt att spela mot HV igen. Det känns som att det var länge sedan vi spelade mot just dem, och det är ett bra lag, absolut, så där. Så det ska bli, jag tror det blir en tuff och en bra match så här innan jultomten kommer. Ja, på tal om jultomten, vad gör Micke under julen då efter de här matcherna? Ja, vi tränar på veckan efter, vi som är kvar här som inte är med i någon landslag, och så sen blir att vara med familjen och förhoppningsvis äta lite gott och ha lite roligt med barnen. Och hur ser truppen ut nu på borta resan här? Ja, men det är Klara Kentel har varit lite småkrasslig sådär, men vi hoppas hon är tillbaka imorgon redan. Det är väl egentligen frågetecken just nu. Och sen som sagt är ju både Linn och Noemi på väg tillbaka här runt jul, nyår, så det ser vi fram emot också.